is a party song that makes the party going on. Mitt namn är Allen Korenic och jag är tränare för IK Tours P04-laget. Och jag är även cuparrangör för Tour Trophy Cup som går för första gången i Jönköping. Och det, Tour Trophy Cup är en inbjudningsturnering till lag i Sverige som har kommit långt fram i utvecklingen och akademilag. Och som sagt, det är ju ett organisation och för, som vi gör första året där vi har bjudit in 24 lag till cupen. Och turneringen spelas under 3 dagar. Första 2 dagarna är en gruppspel och sista dagen är en slutspel. I och med att vi har redan gått förbi första dagen och jag har gått runt och sett lite på olika matcher så kan jag säga att vi håller en ganska hög klass fotbollsmässigt. Organisationsmässigt runt om cupen så har vi försökt att ge så bra intryck till lag som kommer utifrån. Att de känner sig välkomna och får tillgång för så mycket information som möjligt. Och vi väntar på en bedömning utav dem efter cupen, så att vi ser vad vi kan bli bättre på och vad vi kan förbättra och vad vi är bra i det här året. Vi har ju det långsiktiga planen är att vi ska fortsätta med den typen av cupen flera år framöver och köra på nästa år bland annat, så har vi försökt kanske utöka det till 32 lag och köra det även för P04 och P05 lag, och då skulle det gå 2 helger i rad denna cup. Och kanske ännu längre om man sträcker sig ut i framtiden, göra det till en internationell cup med många utländska lag som kommer. Vi har ju fått förfrågningar både från två lag från Tyskland och några lag från gamla Jugoslavien som har visat intresse, men i och med att man måste söka in till en tillåtelse för att göra internationella cup, så valde vi att göra först en nationell cup det här året, se och utvärdera det, hur det har gått, och sen till nästa år kanske ta och titta på läget om vi ska utforma det till att vara en internationell cup. Och mycket pekar på att det kan bli redan till nästa år. Men det är ju någonting som vi kommer göra först när vi har utvärderat det här cupen efter cupen. Jag önskar lycka till alla lag som är med på cupen och fortsätt kulla vägens bil. Tack.